I den här uppgiften ska vi lösa ekvationen LGx är lika med LG40 minus LG4. Vi kommer att arbeta i programmet RunMAT och dit går vi med pilen uppåt, markera ikonen och trycker x för att komma in i programmet. För att lösa ekvationen ska vi använda oss av kommandot solven. N. Och det hittar vi genom att trycka på option. Och så kommer det upp flera olika alternativ här och då väljer vi F4 under kalk och här hittar vi Kommando Solve N. Då trycker vi F5. Och nu är det bara att lägga in ekvationen. Och Då trycker vi Log X. Och sen lika med. Trycker Log igen. Log 40. Minus. Log 4. Och för att få svaret trycker vi Exe. Och kommer en liten ruta upp här där det står att vi ska trycka Exit. Ja, då gör vi det. 10. X är lika med 10.